Jag är ganska bekymrad när det gäller den svenska skolan. Vi har kvalificerad lärarbrist i grundskolan men även på gymnasiet. Och tittar man på lärarhögskolan så en tredjedel av de som läser på lärarhögskolan slutför inte utbildningen. Så den bristen som vi har på lärare i samhället kommer fortsätta. Och... Det är klart att alla yrken vill höja statusen och nu har vi haft covid-19 pandemi och då vill man att man ska höja statusen på läkarna och sjuksköterskorna. Men det är även viktigt inom läraryrket att vi höjer statusen. så Vi behöver sätta läraryrket mer på kartan för det kanske är den viktigaste investeringen vi har i samhället och inför framtiden.